Vi hanterar ju konst, äldre verk, samtida verk som kan vara mycket sköra och väldigt värdefulla. Och vårt uppdrag inom museivärlden är ju att bevara dem inför framtiden för framtida besökare. På din arbetsplats har ni arbetat en del med arbetsmiljöfrågor inom konsthantering. Kan du berätta om det? Ja, vi jobbar ju en hel del med lyftredskap, taljer och block. Vi har jobbat en hel del med packrummet med hjälpmedel för att lyfta lådor. För att kunna välta dem ner på en vagga så man får bättre arbetshöjd och slipper krypa på golvet. Det är ju många gånger tyvärr folk som har fått diskbrock, pungbrock och liknande lyftskador som tyvärr finns inom vårat skrå då. Och det har väl lett till att man måste jobba med de här frågorna tidigare för att undvika det. De material som ni arbetar med, de kanske ser lite annorlunda ut än vad det kan göra i traditionella museisamlingar. Hur ser de utmaningarna ut alltså när det gäller konsthantering för er? Ja, man skulle kunna tro nu då på ett arkitektur- och designmuseum att vi bara har att göra med ritningar och modeller. Och så har det varit kanske tidigare. Men jag skulle säga att vi hanterar i princip allting mellan himmel och jord. Jag har själv inte jobbat på Arktis mer än knappt 3 år. Och jag har hanterat djurdelar och jag har hanterat levande material, papper, konsthantverk. Samtidskonst, commission, saker som har byggts på plats. Så det är verkligen otroligt mångfacetterat den verksamhet vi bedriver. Vi har också en ganska hög utställningstakt. Vi ska göra 8 utställningar nästa år. Där alla utställningar skulle jag säga är olika och har olika typer av föremål i sig. Så att det går nästan inte att svara på den frågan. Det är allt mellan himmel och jord, verkligen. Men vi hoppas ju också naturligtvis att vi ska kunna visa mera papper än vad vi tidigare gjort. Framförallt i en ny basutställning som öppnar om några år. Att vi kan visa mer från våra egna samlingar. Vi har ju över 4 miljoner föremål som ju naturligtvis är mycket ritningar som vi vill visa. Vad är den största utmaningen som du ser inom hantering av offentlig konst idag? Det är ett eget område, den offentliga konsten, som finns både inom stat och regioner och kommuner med väldigt, väldigt omfattande hantering och där man sällan har tillgång just till professionella konsthanterare. Där ser jag väl som en stor utmaning att på sikt försöka inte uppnå samma nivå men ändå någon slags rimlig nivå, rimlig kvalitet på samma sätt som museerna. Inom det offentliga så sker ju väldigt mycket av hanteringen ute på fältet, alltså på arbetsplatser som fängelser och domstolar, universitet och högskolor och skolor och bibliotek. Och där har man inte tillgång till professionella konsthanterare. Och det är en enorm skillnad jämfört med museisektorn. Finns det någon särskild utmaning när det gäller konsthantering i arbetet med Nationalmuseum Norr i Östersund? Ja, det är ju svårt när det ligger långt ifrån där de flesta av oss jobbar. Men vi behöver ju förstärka då. Vi behöver ju hyra in. Vi försöker samarbeta och hyra in först och främst från Jamtli. Men sen får vi även hyra in av andra konstanterare. För oftast ligger det ju i samma utställningskok som våra egna gör. Både där och på våra slott och så. Och sen är det problemet där är ju också kanske då att till exempel lyftredskap för skulpturer och liknande är svårare att få tag i. Och det är svårt att köra från Stockholm upp dit. Det har visat sig vara en utmaning. Så ibland måste man diskutera med intendenterna vissa föremål som kanske bör utgå då, för att det är för svårt att hantera det där uppe. Vad önskar du av det här framtida nätverket inom konsthantering för din och dina kollegors del? Ja, jag hoppas faktiskt att det kommer att bli återkommande. Jag märkte redan när jag fick reda på att det här skulle bli av i våras att det fanns ett stort intresse. Vi bokade in i våra kalendrar hela avdelningen att vi skulle gå på det här. Och vi är inte så många, vi är 5. Men när det sen blev dags att anmäla sig och vi fick veta då att vi skulle begränsas lite grann så blev vi djupt besvikna. För vi kände ju allihop att det här är någonting som vi behöver. Yrket som konsthanterare, det kommer behöva utvecklas framöver. Så att
det här initiativet som Riksantikvarieämbetet har tagit, jag tror att det finns jättestora behov och att det är viktigt. Jag har lunchat precis och jag känner att det är ett jättestort intresse. Jag hörde att anmälningen, platserna tog slut inom en timme. Jag hade gärna sett att vi var fler från Skissernas museum som var här. Och jag tror att det kommer att vara ett väldigt stort tryck att fortsätta. Vi på mitt museum har gått åt en riktning där vi lånar in väldigt mycket mer konst än vad vi tidigare har gjort och hanterar mer konst. Och därför så är många av de här frågeställningarna nya för oss. Så det var någonting som vi längtade efter att diskutera och utbyta erfarenheter med andra om. Och nu under dagen så har jag märkt att alla verkar ha samma, alltså man vill utbyta erfarenheter med andra, så, och gärna återkommande, så gärna en gång om året.